Har du koll på whiskypåningen nu? Jag sticker en stund. Jajamän. Nu ska vi få ordning på stället. Det ska vi ställa de andra offside. You roll until the whistle blows. Well, things are tough, tough. And you're all fucked up. So... Vad fan har ni gjort, Tobbe? Whiskypåning sa vi ju. Hur ska vi lösa det här nu då? Yeah!